Nu ska vi prata om det binära talsystemet. Det är bra att ha lite koll på ifall man tänker hålla på med datorer. För de funkar nämligen på det här sättet. 0, 1, 0, 1, 0, 1. Alltså av, på och så vidare. Så vi har bara två siffror. Vi har 0 och vi har 1. 0 är 0. Smarta. 1 är 1. Och sen blir det problem. 2. Hur får jag ihop det? Jo. Då så sätter jag en etta där istället. Det är så att den där positionen, det är ett. Men den här positionen, det är två. Så här har vi en två där. Och så har vi en nolla där. 2 plus 0, det är ju faktiskt 2. För det här ser ju lite lustigt ut. Så man brukar, för att göra det här lite mer tydligt, så sätter man en liten två där nere. Och en liten tia där nere. Då talar man om att det här är binära talsystemet består av två tal. Det är decimala talsystemet som består av 10 tal. Om vi nu fortsätter här så kan man fundera, hur ska man då räkna lite större tal? Det kan man göra på lite olika sätt. Om vi har till exempel 22. Så kan man göra det på det här sättet. Om man nu tänker på alla positionerna i ett decimalt talsystem, så har vi 0 först på första positionen. Sen har vi, eller förlåt, 1 givetvis. 2. 4, 8, 16, 32. Ni ser att det ökar med gånger 2 hela tiden. Eftersom vi har två tal. Två tal gånger två tal. 4 gånger två tal. 8 gånger två tal. 16 gånger två tal. 32. Om vi tittar på den här siffran. 32 är större än 22. Så, där, så stort blir inte talet. 16 däremot. Sätter vi en etta. Då har vi 16. Vad har vi kvar då? Då har vi alltså 22 minus 16. Då har vi 6 kvar. Okej. Okay. 6 kvar. 8. Nej, det är ju för stort. Så det står vi 0. 4. Men det är ju lugnt. Då sätter vi en 1 där. Då har vi 4. Då har vi minus 4. Vad har vi kvar då? Då har vi 2 kvar. Okej. Okay. Titta där. Ja, men där har vi en 2. Sätter vi en sån där. 2 minus 2. Det blir ju 0. Så då är allting klart. Så behöver vi ingen 1 där. Så då har vi i det decimala talsystemet, eller i det binära talsystemet, förlåt, är det 1, 0, 1, 1, 0. Så 22 i det decimala är 1, 0, 1, 1, 0 i det binära talsystemet. Och tvärtom också, ifall vi vet vad är 1, 0, 1, 1, 0, vad är det för något? Då kollar vi här, 0, det blir ingenting där då. Där har vi en 1, om det blir 2. Där har vi en 1, om det blir 2, 4. Då blir 4 plus 2 är 6, och där har vi ingenting. 8, och sen har vi där 16. 16 plus 4 plus 2, det är 22.